hejsan, tillbaks med del nummer 2. Nu har jag gjort den sista pizzan. Jag tänkte jag skulle visa hur den ser ut när den är klar. Och så här ser den ut. Nu är det klart. Och här, ni ser att det är tjocka kanter. Här har jag haft i ost. Men det kommer ni se sen. Kolla hur fint det är under. Vilken fin färg alltså. De här är super. Och de här blir som nästan amerikanska pizzor, alltså de är ju jätte, alltså de är jättestora, stora och tjocka. Alltså jag kommer inte orka äta hela den här, men nu ska jag sätta mig här. Så. Har jag lilleman med mig igen? Whoop! Har lilleman med mig igen? Så, och här liksom, i de här kanterna, det ser ju som luft, men det är bara för att det är ost i. Det är liksom inte att hela vägen runt är det bara ost. Hur varmt är det? Ja, den är jätte, fast min pizza är jättevarm nu. Sen har jag gjort egen vitlöksost. Så jag tror du får zooma lite. Jag ska se. Egen vitlöksost har jag gjort. Vitlöksås. Eller vitlöksås. Sen har jag gjort egen pizzasallad, men det, ja, det syns inte så mycket, för det är så mycket vätska i, så jag vill inte. Och jag ska hälla oregano på nu. Och det luktar vitt. För jag tycker om när pizzan har oregano på sig. Och det Ja. Och så luktar det vitlök. Ja, det är vitlöksås. Så. Och det gud, den är stor den här. Wow. Säger du, men också jättestor. Där ni ska få se. Jag tänker skära här så ska ni få se att jag har ost emellan. Christian, kan du hjälpa mig bara att visa? Nu skär jag bara en kant här för att ni ska få se att det är ost i. Ser ni? Här. Det är bara ost i. Det är mycket luft. Så att jag kan rekommendera, faktiskt kan jag rekommendera att göra så som jag gjorde. Ni såg jag gjorde när på första delen. Det är supergott. Och David älskar ju mammas mat som vanligt. Så här bara slevar vi på utav bara. Och jag gillar sås då. Alltså förra gången brukade ta för mycket sås. Nu tänker jag inte ta för mycket sås. För att... Nej, för pizzan bara simmade ju förra gången. Alltså, det är... Redan? Ja. Shit. Men jag gör så här liksom. Jag duttar ut lite. Jag är skitmätt alltså. Ja, de här blir stora, de här. Och sen den här pizzan är jättenyttig, ja. Ja, brödet är ju inte nyttigt så, men jag har ju gjort tomatsås och hela allt själv. Ja. Som jag sa innan så heter det... Jag har jobbat på pizzeria en gång förut. Eller två gånger. Och jag har nämligen... lånat på heltid recepterna. Nej. Och botten blir helt underbar. Så här, alltså min pizza har så här. Mm. Ska jag visa för mig? Ja, visa för mig, visa för mig. Det är så svårt nu. Jag vill inte bränna mig på ljuset. Ja, jag ska flytta på den, vänta. Så, nu. Om du har haft massor av sås nu. Ja, det är så här. Det är vitsås och sen har jag... Och min är jättevarm, men... Och sen har jag sån här benesås i mitten. Så. Och jag visar er, jag har ost emellan och det är så jävla gott faktiskt. Du svär inte! Jo, men gjorde jag det? Och hon råkar bränna sig med ljus. Jaha. Vad säger jag? Ja, men det var inte nu, det var för... Men ändå, det är varmt. Och så, alltså de recepten jag har här... kommer från riktig pizzeria. Och det är degen, tomatsås, vitlökssåsen och pizzasalladen. Gubben, kan mamma få se det? Du kommer spilla. Mm, som jag redan har gjort. Det är typiskt dig. Ja, jag vet. Ett, två, tre.
babysteg. Mm. Kom igen då, killilla. Mm. Du lille man, lossna nu. Alltså, och jag köpte den här pizza, den grejen köpte jag på rea faktiskt. Den har kostat, jag vet inte vad det är, 600 eller någonting. 600-700. Men den har varit nedsatt till 299. Hörra, lille man. Eller om du har... Var det 299, Christian? Det här, ja, det kanske det var. Det här är min första lille mans tugga. Mm. Och grejen var att jag har lite skinka. Jag har mest kyckling. Jag har... champinjoner, jag har lök, jag har paprika, oliver. Och sen kryddade jag med curry och sen var jag ost på. Ja. Den kostar 500, men du fick den för 300 för att gå ner den. Ja, just det. Något sånt var det. Och jag pratar, de mokillerna har varit på mig många gånger, men man kan inte köpa sånt här och göra egen pizza istället, det blir billigare i längden. För oftast har man allting hemma ändå, så det blir liksom inget extra det egentligen. Allt det här som jag har på här, det har jag hemma. Jag har alltid liksom gäst, jag har alltid gäst och mjöl och smör och olja och kryddor. Oliva har alltid hemma för jag älskar det. Lök har jag alltid hemma. Paprika har jag alltid hemma. Oregano. Jag har turkisk yoghurt hemma liksom, så att jag kan göra såser. Så ser jag vad jag... Kyckling har också alltid hemma. Så... Ja, så ser jag vad jag har på min pizza. Ja, men ja, du har det nästan lika god som jag nästan. Jag har kyckling, jag har... Oj. Ja. Men lossna då, lille man. Så. Jag har... Vad heter det? Skinka. Oliver. Jag ska slänga sopen nu. Ja. Super. Vänta. Kyckling, skinka, oliver, paprika. Vad heter det? Kyckling. Ja, det sa jag. Champinjoner. Vad var det? Med? Ja, det var bara det. Och lite lök. Ja. Och sen har jag ost. Men du hade ingen currykrydda i som jag hade. Nej. Men du har ju 10 ton sås istället. Ja. Min pizza heter Lilleman. Lilleman special. Och oregano såklart. Ja. Mm. Nu vill man alltid äta kanterna på pizza. För man vet vad som är i. Mm. Jag kommer aldrig att äta den här. Jag kan spara till imorgon. Efter att jag tränat. Eller något. Åh! Lilleman ska följa med och simma imorgon. Fortsätt simma. Simma. Nu var du tvungen att berätta för hela omvärlden. Ja, det är klart jag ska göra. Jag ska åka med mamma och simma. Ja, för jag är sämst på simma. Nej. Jo. Nej. Jo. Och grejen är, Andreas brukar alltid vara den som vill ha alla kanter på pizza igen när man gör. Men när jag gör så kommer de inte att ge bort sina kanter. För man lägger ju faktiskt ost i mig så. Det är jättegott när du lägger ost i kanterna. Och jag tackar till de som har reagerat på att jag har gått ner i vikt. För det var någon som hade skrivit, du har gått ner jättemycket i vikt, Maria. Och det har jag säkert gjort, men det ser inte jag själv på det sättet. Det har du. Jag jobbar mycket, jag simmar mycket, jag äter liksom bara de tiderna jag ska, jag äter inget extra. Och äter bara skit på mukbangs, men annars så äter jag faktiskt nyttig mat. Och vi gör ju bara mukbangs 2 gånger i veckan så. Ja. Måndagar och fredagar. Ja.
Men ibland glömmer hon. Nej, inte glömmer. Ibland hinner, nej inte glömma, det gör jag inte, men. Nej. Utan det blir att jag har mycket att göra och sen, alltså kanske glömma, men då kan man väl kalla glömma lite. Det blir för mycket omkring mig så att jag råkar glömma att jag ska kanske lägga in en matbang ibland därför att det är för mycket. Eller att det händer saker runt om hela tiden så jag bara, åh shit, det är den dagen idag och nu, jag bara, åh jävlar, hur fan ska jag få in? Ja, ja. Så tjata inte. Så därför blir det då att kanske att man lägger in nästa dag. Det har, än så länge har det hänt ett par tre gånger att jag fått lägga in på tisdagen istället för måndag. Men jag gör det i alla fall. Och det är viktigast tycker jag. Du. Sen har jag haft period, förlåt gubben. Ja. Sen har jag haft period också där man har varit sjuk eller inte kunnat lägga in för man har. Vem skulle vilja se mig när man ligger i sängen bara Ingen kan inte äta i alla fall. Sådär. Vad är det då? Gud, jag tappade min gaffel. Nu har vi den. Oj, förlåt. Vad gjorde du illa dig? Jag gjorde så här så knäckte. Nej, men jag hörde att det knäckte. Jag tycker att man, då behöver man inte tjata. Nu vet ni vad det hände efter. Ja. Och det andra. För nu fick jag samtal här, men jag tänker inte svara. Men jag skriver till dem att jag ringer snart. Ja. Stället för att du stoppar ute på måndag och fredag. Varför kan du inte stoppa tisdag och fredag istället på stafelde? Vad sa du gubben? Varför stoppar stället för att du stoppar måndag och fredag? Ja. Varför stoppar du inte på tisdag och fredag? Nej men alltså det går bra. Det är bara det att mellan fredag och måndag nu går det så fort. Mm. Tycker jag. Och då heter det, känns det som att jag precis har liksom gjort en mukbang. Och så ska man göra en till. Och då blir man bara, ups, just det ja. Då kanske det är bra om man kanske liksom. Kanske är bra då att man kanske spelar in en mukbang och lägger in förtid. Men då kan man inte räkna med man får hälsningar och gratulationer kanske just den videon. Då får man vänta till den efter. Jag får liksom ligga ett steg efter dem liksom. Alltså kolla, jag har inte ens sett en tredjedel pizza och jag redan, börjar redan bli med. Det var inte mycket sallad kvar här. Jag är bäst. Oh yeah. Du får ta med sallad om du har. Du kan ta slut på det här. Jag är så bäst. Jag är så bäst. Oh yeah. Är så jag bäst. Det är jag som kom på maten. Jag vet inte vem som kom på maten. Men det var ju någon som sa, ska vi äta pizza nu? Det kanske var Christian, jag kommer inte ihåg. Det är, jag tror det är någon som sa. Alla tyckte om pizzan. Åh, nu gör du igen. Där med håret. Ja, men på riktigt. Kolla i håret. Nej, det var en lökbit. Jajamän, lille man. Det var en lökbit. Nå, kan jag kalla dig lille man? Just snart har jag växt om dig. Ja. Du börjar bli lång, kille. Lång? Jag är fan lång. Oj. Ja. Nej, nu råkar jag svära. Oj, förlåt. Det är då. Så, kan jag kalla dig lille man? Jag är ingen kille heller. Vad ska jag säga mig då? Lille kvinnan. Ja, kanske det.
En lillekvinna. Ja. Herregud. Ja. Därför är jag bäst. Kolla, jag har bara ätit en tredjedel. Eller, jag vet inte hur man ska säga det. Om man delar en pizza på fyra. Då blir jag ätit ungefär en fjärdedel. Ja. Om jag var tvungen att tänka liksom för en tredjedel, för det hade varit tre bitar. Men oftast gör man fyra bitar på en pizza. Ja, en fjärdedel har jag ätit och jag är redan mätt alltså. Men man kan ju inte låta bli, för den är ju, det är ju gott liksom. Lite bara. Och det bästa med den här liksom, det är att kolla. Botten blir ju så fin liksom. Fin. Hur ska jag berätta det med deg i botten? Så här. Den här är knaprig och fått färg. Härlig. Jag fått ha din knaprig. Mm. Men min är mjuk för mig. Alltså upp på botten? Ja. Jag tycker det är bättre. Aha. Mm. Den knaprig. Jag känner att det är så äckligt. Wow, vad gör du? Skär du i gaffeln eller? Det låter så. Wow. Bananer, var det så god. Jag tänkte faktiskt stoppa banan i också, för jag tycker det är gott när man äter kycklingpizza med banan. Jo, du men hade banan i. Nej, jag hade inte det. Hade du inte? Nej, jag kände att jag hade så mycket ändå. Mattia. Mm, då hade jag. Skinka. Lök. Paprika. Champinjoner. Kyckling. Oliver. Fan, räcker inte det? Nej. Jag kände att nej, nu räcker det. Alltså, det är det som är det bästa med att göra. Pizzorna smakar precis som du skulle ha köpt dem ute. Den. Men. Här får du välja hur mycket du får lägga på och inte lägga på dina pizzor och vad. Det är det som är helt underbart. Nu ber jag om ursäkt här, så för jag orkar faktiskt inte med. Jag kan spara den här till lunch imorgon, så slipper jag att göra... Nej. Jag vill nissa gissa. Låt, kommer du då? Kan jag viska i ditt öra om det låter dumt eller? Vad ska du säga då? Nej, David. Alltså du kommer med såna tokiga grejer. En familj. Nej, sluta nu. Vi diskar de där burkarna då. Men du, åt inte du allt? Nej. Var det god? Christian bara, gör med 10 ton ost och 50 kilo skinka, så är allting supergott. Okay. Hallå, kan jag gå och slänga soppan någon gång eller? Alldeles strax är det. Oj, förlåt. Här är det. Killar har inget. Sen då kör han åt i veta hota. De får lösa åt dem. Nej! Titta, jag har med mat i håret. Men lilla gubben, vad gör du? Det går inte att skära. Andreas, har du lust att ge den här till Christian? Så kan han plasta in den åt mig, för jag orkar verkligen inte mer. Men bara tack, då tar jag den. Nej, du. Men det var ju god. Du har redan ätit upp hela den. Jag fattar inte hur du får i den. Alltså. Ja, men jag var hungrig. Du är väl alltid hungrig, min kära unge? Nej. Men det var gott med champinjoner faktiskt. Tyckte du det? Ja. Mm, jag säger ju det. Champinjoner, färska champinjoner är jättegott. Så går du av champinjoner? Ja. Men det är inte säger... Det är, alltså det är godare med färska champinjoner än vad det är med burkchampinjoner. Men
för jag tycker burkchampinjonerna är lite slimiga. Ja, det är inte sådana slimiga. Nej, men... Oj, förlåt! Hallå? Hallå? Va? Din? Min? Ja. Förlåt för rapen, men det bara kom. Oh la la! För jag har någon hälsning här som jag tänkte att jag skulle ta upp till er om ni vill. Tarala. Hoppas ni hälsar till familjen. Nu ska vi se. Va? Så ska vi se. Det är dålig kontakt här. Open sesame. Nu. Nu ska vi se. Här var det. Ska vi se att någon... jag ska, vad heter det, tacka till Ritva Gickele. Hon, vad heter det, hoppas att vi kommer få en riktigt fin jul och ett gott nytt år. Och jag önskar dig och din familj detsamma. Det är så gulligt att alla liksom... Och så Magnus vill jag tacka. Han tycker att vi är fina. Tack så mycket, Magnus. Snällt av dig. Oj, jäklar. Råkar jag komma åt fel grej här. Och sen ska vi se. Nej, det är så, det Anneli S, hon bara, oj vad fint det såg ut, alltså för min förra mukbang. Är roligt att se dig så pigg och fräsch. Tack så mycket, Anneli S. Du verkar må bra, absolut. Jag mår mycket bättre nu än vad jag har gjort, kan jag säga. Hon tycker att jag inspirerar henne fortfarande. Vad, men inte mig? Men, så skriver hon så här. Men har ni otur med fötterna i familjen? Antagligen för att hon tänker på då att du hade bränt dina fötter, gubben. Mm. Nu var det ju Christian som hade tåpaket. Julkramar till er. Okay, ja, Christian har tåpaket. Får jag fråga en sak? Vad ska jag vänta på och slänga sopor med? Inklan. Om det är de mer som ska kastas så kan man passa på. Ja. Men annars så kan du ta de där två påsarna. Och den kartongen där alltså. Precis, så kan du ta det som står där. Du ser vad som är vad där och kasta på en gång. Ska du ha det här med, eller? Nej tack, men jag är jättemätt. Äta papper tänker jag, inte. Nej, det tänker jag fasen inte göra. Det tänker jag fasen inte göra det. Och sen har jag också... Och sen var det Anneli S och skrev igen... Du har gått ner jättemycket. Hurra till dig. Så fin och fräsch. God jul. Tack så mycket, Anneli. Jag har gått ner, men jag är inte nöjd. Jag kommer att fortsätta tills jag är nöjd. Jag är ju fortfarande kraftig. Jag är fortfarande mal, men inte på samma sätt som förut. Och säkert inte den här dubbelhakan som jag hade heller på samma sätt. Men jag är jättetacksam att du la märke till det, Anneli. Tack så mycket. Tre kronor. Hej, jag skulle vilja att du hälsar gott nytt år till min flickvän Petra ifrån Alex Gränklo. Ja, Petra, jag ska hälsa gott nytt år från din pojkvän Alex. Och grejen är att vi är lite tidiga. Jag kanske måste säga gott nytt år. Men jag ska försöka spara den. Jag hjärtar inte den nu. Utan jag försöker spara den, så ska jag säga det närmare nyår. Men där fanns inte så mycket mer hälsningar faktiskt. Det var väl det just nu. Men som sagt, kommer inte några hälsningar med den här videon som ni redan har skickat till viss del, så kommer det ju till nästa. Jag med. Är du mätt nu, gullet? Ja, därför frågar jag han om något. Ja, men vi fixar det strax. Men det är så här. Fortsätt tummen upp.
Fortsätt prenumerera, fortsätt tryck på glöm inte aviseringsklockan som ni ser till när, vad heter det, till när vi heter lägger ut nästa video. Och grejen är också så här att nu har jag lagt ner här nere, som jag brukar lägga ner min Instagram som är kopplad till YouTube. Har jag skrivit här nere för videon plus Instagram som jag har då, Maria J recept, där jag lägger in all mat och sånt jag gör. Och är det någonting ni vill veta eller har recept på, så bara säga till på Instagramen där, så kommer jag att skicka till er. Och sen inte bara det, sen har jag öppnat en Facebook. Det sa jag inte i min förra video, men det gör jag nu. Jag har öppnat en ny Facebook där jag heter Marre Jonsson. Där jag lägger upp allting jag gör angående tårtor och smörgåstårtor. Alla vet ju i dagens läge att jag bor i Eskilstuna. Och är det så att ni vill ha beställningar, någon som jag redan har en hel del som jag ska göra nu fram till jul och nyår. Och födelsedagar till folk. Så vad heter det, får ni gärna kontakta mig och vad heter det, så gör jag sånt. Ta emot beställningar till de som vill. Och jag är absolut inte lika dyr som ordinarie konditorier och sånt är när det gäller smörgåstårtor. Och vad heter det, såna här specialtårtor som jag har lagt ut där på den sidan. Ni kan gå in och titta, jag har inte fått in allting jag gjort än. Men jag har fått in lite grann utav det senaste jag har gjort. Men jag kommer ju att lägga in mera. Utav det som jag gör, för jag tar alltid kort på det jag gör. Så att, så är det. Ni är jättevälkomna att komma in dit, alltså på min Facebook-sida där jag lägger upp allt sånt. Den heter Marre Jonsson. Och det bilden då för den sidan, för att ni ska se, det är en fyrkantig smörgåstårta. Sen är det bakgrundsbilden med tårtor och allt möjligt bak där. Som, då har ni kommit rätt. Ja. Och du var inte mätt, eller? Jo, men jag är mätt, men jag kunde inte sluta äta framför mina ögon. Åh, lilla gubben, det var gott, va? Ja, men i alla fall, som sagt, fortsätt tummen upp, Norris klockan. Och så att vi kan få med mina två äldsta någon gång när det är 5000 prenumeranter. Och sen så, vad heter det, jag kommer också nu i fortsättningen göra mitt bästa då. Jag kommer göra mitt bästa för att lägga upp så mycket matlagningsmakbang som möjligt. Och då blir det oftast tre delar. Två delar menar jag. Och får jag ihop det i en del så är det bra. Men oftast så blir det ju två delar. Och då, som ni ska ni veta nu här och nu, att då lägger jag upp en del ena utsläppningsdatum för en video och den andra nästa tillfälle. Men jag har råkat lägga upp, förra gången jag la ut så råkade jag lägga upp två delar efter varandra. Och jag visste inte att jag råkade göra lite fel, så att det hamnade. Jag kan ju inte bara ta bort videon helt plötsligt. Så att jag råkade lägga ut två videon på samma dag den dag. Men så kommer jag inte att göra i fortsättning, utan jag kommer lägga ena kanske fredag och den andra måndag eller fredag. Det beror helt på. Och sen så tänkte jag också då att ni får ha en bra dag. Vi älskar er. Vi ses i nästa video. Puss och kram. Hej då.